Thank you.
Bara så att du inte glömmer bort. Ja, jag lade det här är... Bara så att du inte glömmer bort. Det var inte meningen. Ja, det är lugnt. Det är första gången kan jag säga. Nej, men vanligtvis som sagt brukar man kunna komma in på. Nej, du hade något som stack ut och förde nere.